Idag är jag så lycklig, så lycklig, så lycklig. Jag är så jättelycklig, jag sjunger tralala. För allting slutar lyckligt, så lyckligt, så lyckligt. Idag är jag så lycklig, för allting gör mig glad. Jag har en fyrkant i huvudet för jag har haft GoPro-kameran på mig. Välkommen till vloggen idag, Jyrgas heter jag. Halsen känns bättre idag. Det ska vi fira med en vlogg, en fredagsvlogg. Jag tänkte faktiskt börja en liten ny serie här i vloggen som handlar om hur man gör olika saker och ting. Det kan finnas folk som är lite osäkra på hur man gör saker och ting på ett rätt och riktigt sätt för att liksom passa in i det här samhället vi har. Det är ju så att oftast i samhället så kan det ju vara så att om man gör saker på konstigt sätt så blir man kallad för en kuf eller för mupp eller något annat. Folk tänker, vad är det där för idiot? Vad tänker han med? Så därför så tänkte jag, Jyrgas, som ett stöd i ditt vardagliga liv, hjälpa dig med olika saker för att så att du ska kunna göra saker rätt och riktigt, så att säga. Det finns ju egentligen inget rätt och inget fel, men det finns ju vanligt och för ja, sådana som är dumma i huvudet helt enkelt. Se upp, du kanske gör det på ett sånt sätt så folk tror att du är dum i huvudet. Du kanske har gjort någonting och sen tittar folk på dig som att du är det. Det är helt jäkla korka, vad fan håller han på med? Vi börjar med det nu helt enkelt, nu kör vi det direkt. Hur gör man serien? Vi kör den med en gång. Första delen som sagt idag är hur man fäller upp ett paraply. Hej allihopa och hjärtligt välkomna till Hur gör man? Idag så ska vi lära oss hur man fäller upp ett paraply. Det här är ett paraply. Det finns många olika sorters paraply. Det finns såna här långa. Det här är ett så kallat stetoskopparaply. Kan vara bra att ha för att det är litet och man får plats med det i väskan, ryggsäcken. Sen kan man även använda det som ett svärd om man vill. Eller som en batong och fightas med. Det är häftigt. Men idag ska vi alltså lära oss hur man fäller upp ett paraply. Och vi börjar från basic, så att säga. Här har vi paraplyet. Som ni ser så är det en liten cardboardband här. Titta, där. Som man använder för att liksom sätta upp den. Nu har jag dragit upp den här. Då ser det ut så här. Inte lika bra att stoppa i väskan kanske eller i ryggsäcken. Men i alla fall. Det här skulle jag inte ha gjort först. Utan vi stänger den här igen så ni ska få se från början. Vi ska ta det lite sakta. Jag kommer ta det här i slow motion sen så att ni alla hänger med. Det första man gör är att man tar i sprinten här. Drar ut skaftet. Det som är viktigt är att när man fäller upp ett paraply så ska du helst ha en omkrets runt dig på cirka 5 meter där det inte finns någon folk. Eftersom du kan slå upp den här i huvudet på folk eller putta till folk som man inte känner. Och det är lite otrevligt. I alla fall, man drar upp den här alltså. Och sen så tar man bort på den här coverbandet här så den kommer upp så. Sen här har vi en liten fiffig grej här inne. Nämligen en knapp som man kan trycka på för att liksom. Och sen för man det här så. Hänger ni med nu? Så. Och sen klickar det till. Vi tar det här sista här. Där ska det klicka till. Ser ni där? Klickar till. Och då har man alltså sitt paraply. Det är inte så svårt. Och det skyddar då mot regn. Kan även skydda mot godisregn. Kan skydda mot snö, hagel och argsinta gubbar och tanter som spottas. Då är det bara att fälla ner den framför så här. Skydda. Försöka krypa ihop här så mycket som möjligt för att skydda sig. Man kan ju få på benen, men det är ju inte säkert att det gör någonting. I alla fall. Sen finns det även magiska paraplyn som Mary Poppins har. Som man kan flyga med. De flesta paraplyn kan man dock inte flyga med. Så det är ingen idé att ni försöker. Sen när man ska fälla ihop den här, ska vi se så, här ska vi visa inifrån, så trycker man på knappen här och fäller ihop den. Inte så svårt.
Sen här då, det smartaste är att göra lite om en ordning. Att trycka ihop den först. Se upp för de här vassa piggarna här. Så ser de ut. Se upp för dem. Trycker ni ihop så. Och sen letar ni rätt på cardboardbandet. Snurra det här runt ett varv. Så. Knäpper fast. Där. Så. Och sen är det klart. Sen är det klart. Stoppa i väskan. Eller någonting annat. Så gör man när man fäller upp ett paraply. Ja, det där var väl inte så svårt. Men som sagt, det beror ju på hur man gör det. Vissa kan ju fälla upp himla konstigt och då tror ju folk att man är som sagt. Så att det gäller att man gör det ordentligt. Ordentligt. Spellördag imorgon. Om jag lyckas få till det så som jag vill så kommer ni få se mig spela lite epika spel på min padda, tänkte jag. Det blir spel, lite spellördag. Och sen imorgon kväll tror jag att det kommer bli... spellördag imorgon kväll, alltså det sista som vi lägger upp kommer bli en Dr. Rage versus Jurgas i Battlefield 3. Och jag misstänker att språket kommer inte vara det allra finaste där. Så om ni tycker om lite roliga eller otrevliga språk, otrevligt språk, så titta in då. Nu ska jag om en liten stund åka iväg till party med mina kollegor. Jag kommer filma lite då. Vi ska nämligen ha en tävling med mina kollegor. Vi ska tävla. Vi har liksom 4 avdelningar på min förskola. Och en avdelning ska göra förrätt, huvudrätt, efterrätt och en ska göra drinkar. Så det ska bli spännande. Jag har blivit signerad förrätt. Får se hur det går. Vi har plockat ut en epika förrätt. Det får ni se nu. Nu ska ni få se det. Och sen så ses vi i morgon på spellördag och på söndag på vloggen. Tja tja! Hej, min vän. Det här är diskriminering, tycker jag. Vadå? Det är pipen inte ögonen. Nu vill vi inte höra någonting, Jörgen. Ni har ju massakerat den. Ingenting nu. Vad fina ni är. Har du filmat också? Hur är det nu då? Filmar då? Toastmaster. Heter inte så när man har hand om bröllop och sånt. Vad var det som inte... Den här lyssnade ju. Det var inte det som var på den. Nej, det var sån här pappers. Som var på den där från början. Mm. Nu ska vi se. Hur många är vi? Vi är 13. Ska vi försöka, om det är 3 stycken. Ska vi göra, försöka så att det blir 2 sådana här. Har du döpt den här till? En full kärleksrulle. En full kärleksrulle till alla våra älskade. Okej. Så tackar. Skål. Välkomna. Nej. Ser du dem eller? Vad heter den då? Vad heter Benjamin? Petit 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 att de hade inte riktigt tagit tack. Jag kan. Vad tycker du om maten? Kan jag skicka dem åt dig? Jag svarar när jag har ätit alla 3 rätterna. Du kan ju känna att du tycker den var god eller inte. Hur blir det? Mm. Vi såg det när jag stoppade i ansiktet. Du filmade ju mig då. Ibland är han så ledsen, så ledsen, så ledsen att någon kan vara trumpen och inte må så bra.